Babelir, son till en skabbig hund, son till en flodschakal, son till en plockad haskam. Min hämnd ska bli fruktansvärd, jag ska steka dig över sakta eld. Nu måste vi göra någonting. Vi går till min militära rådgivare. Där står hans lilla bil. Min lilla Abdalla. Vad är det? Min lilla honungskaka. Min lilla gräddbakelse. Lugn är så hög. Min lilla ängel. Min lilla Abdalla. Min lilla ängel senaste påhitt. Nyspulver. Han önskar sig en hel kartong till sin födelsedag. Stackars liten. Det här är Josef Ben Molfrid, min militära rådgivare. Han har lagt upp en plan. En cigarett? Nej tack, jag röker inte. Om 2 timmar är 300 ryttare beredda att ge sig iväg ut efter Babel Airs män. Jag har redan spanare på gång för att ta reda på vilken väg de tog. Kort sagt, jag kan försäkra att... Mitt lilla lamm har bytt ut cigarrerna mot skämtcigarrer som exploderar. Det är så trevligt påhitt. Ja. Ja, jag röker ju bara mina fina cigaretter. Nej, nu går det verkligen för långt. Den dårfinken har bytt ut dem mot knallcigaretter. Nu ger de sig iväg. Hoppas de kan befria min lilla pojke från den där rövaren Babelir. Ja, egentligen är nog den här expeditionen alldeles onödig, Ersnod. För det är inte Babelir som har rövat bort er son. Va? Inte Babelir? Ja, men du såg väl brevet han hade undertecknat? Ja då. Men vad är det som säger att han själv har skrivit det? Känner ni igen hans handstil? Nej, det gör jag ju inte. Men om du vet att det inte var han, varför sa du inte det med en gång? Innan jag hann skicka iväg mina trupper. Varför? Jo, helt enkelt för att låta den verklige kidnapparen tro att han hade lyckats. På så sätt misstänker han ingenting. Den verkliga kidnapparen, säger du, vet du vem han är idag? Ja, jag tror det, men jag kan inte bevisa det än. Och jag har ingen aning om vart han har fört er son. Det är det som är viktigast att försöka ta reda på. Förresten, har ni någon bild på prinsen så jag kan känna igen honom om jag träffar honom? Ja, där på väggen sitter det senaste porträttet. Min stackars lilla ängel. Det var påfrestande för honom att stå modell för målaren. Konstnären blev förresten vansinnig på kuppen. Undrar om den här cigaretten också är preparerad. Nej, det är den säkert inte. Ser inte alldeles riktigt ut. Förlåt mig, lilla gubben, att jag misstänkte dig. Tänd stickorna. Och du sjurala, en spindel flög upp. Undrar hur den lilla rackarungen har fått tag på den här.